schon die Sicherheit wäre und im Jahr Kupi, das sollte ich noch sehen, wenn ich Videos aus Kinemon auf dem Mühe. Subscribe, 3 Likes, ich tun. Nu ska du ha kontakt med mig. Man är vibär på Instagram. Instagram är kam Jakob Pixeisha. Vibär gäller numret när det är funnet. Att hon kommer inte. Då blir jag komputerad. Jag kommer på med min video. Då nästa kan jag göra komputera. Matchen efter isen och när jag förstår. Luna Bash, buona video, stot. Mon folion se c'è pak shumë minuta. S'po di shka me bohen. Besi që kam një pëlqy kjo. Mas kësoj video kam orë një des për Roberten. Êshtë një gjallimi gjestem. Êshtë i oshtet. Mas kësoj me bo një vlog. Dhe tëmë tëmë.